kaksikielisyys on aina ollut hirveän luonteva osa suomalaisuutta ja toivottavasti niin se on jatkossakin. Jag kommer från en finspråkig familj, men jag lärde att prata svenska när jag jobbade som barnflicka i Skåne på 80-talet. Och först lärde jag laga mat på svenska och sen lärde jag prata skånska. Och resten ni vet, jag har jobbat hårt att komma bort med skånska dialekten. Sen tror jag att det är viktigt att jag jobbar med människor som använder finska i sitt arbete, även om de är svenskspråkiga. Och jag tror att det är viktigt också för mig att kunna prata svenska med dem. Ja mä toivon, että useampi suomenruotsalainen puhuisi mulle ruotsia, vaikka mä en aina itse pystyisikään vastaamaan på svenska. Ja Harju, bestämt mig att jag kan prata och svenska också på radion. Och sen jag, som en duktig människa, svarar alltid ja. Jo, det kan du göra. Ja sit se tulee se aamu. Ja mä en osaa mitään. Ja ne soittaa. Och sen, men då måste man bara våga tala och försöka klara vad man ska säga. Så det är alltid sellainen vähän hankala tilanne. Ja samma har hänt med mig, att radion ringer och jag liksom har glömt bort alla de ord som är viktiga. Mm. Betänkande, kommunreform eller vad det nu heter. Men alltid efteråt har jag varit glad att jag kunde göra det. Och det har aldrig varit någon journalist som har sagt mig att hej, du gjorde det så dåligt. Mm. Tvärtom, de har alltid varit så positiva att jag har bestämt mig att jag gör det en gång till. Mm. Och det har kommit många gånger till. Jag kan inte tänka Finland utan två språk. För det har alltid varit så och jag vill att den ska bli så. Vi skulle definitivt vara ett mycket fattigare land om vi bara hade ett språk här. Alltså Finland är ett land med två språk och jag vill att så ska det vara. Jag kan inte tänka mig om vi hade bara ett språk.